Kvartalsrapporten den ser fantastisk ut. Den stiger, men aktien den faller. Det är förvirrande, det är frustrerande. Varför det reder vi ut i det här klippet. För Nu kör vi igång. Mm. Ibland kan det ju kännas lite förvirrande och kanske smått frustrerande när man kollar på en kvartalsrapport. Den ser bra ut, men ändå så faller aktien. Och här tänkte jag bjuda på några reflektioner och förklaringar kanske till varför just så är fallet. Att aktien faller trots att rapporten ändå var ganska bra. Det första, det skulle kunna vara att det är väldigt höga förväntningar. Här har vi ett bolag vars femårshistorik vi ser och vi ser att de har successivt ökat vinsten. Men sen då för helåret 2020, då har analytikerna satt ett estimat på 35 vi säger miljoner svenska kronor. Så det här är vad de analytiker, kanske tre, fyra, fem, sex stycken som följer bolaget aggregerat då vad de tror om helårets resultat. Och Vi märker ju att eh, det har ju liksom ju successivt stigit. 2019, då kom vinsten in på 28 miljoner och sen när rapporten dyker upp och den är 30 miljoner, då är det ju faktiskt bättre än vad det har varit tidigare år. Men det når liksom inte hela vägen upp till förväntningarna. Och Har de där förväntningarna varit ute ett tag och tagits fasta på, ja då kan det ofta bli en liten backlash i kursen. Trots att det var bra, en ökad vinst, men inte riktigt så bra som man hade förväntat sig. Så tipset är ju att ha lite koll på vad är det analytikerna förväntar sig eller om du till och med kanske kan försöka lista ut vad tror liksom, investera kollektivet om vinsten framöver. För det de tror är ju det de kommer också utgå ifrån när resultatet sen kommer in. Kommer det ännu bättre än vad man tror, är, då kan det ju till och med bli ännu bättre kursstegring. Så att vart någonstans ligger förväntan? Det är den första. Den andra, det är att framtidsutsikten börjar se lite sämre ut. Det här skulle kunna arta sig antingen i marginalerna eller i tillväxten. Men om vi börjar liksom i marginalerna. Vi säger att det är vinstmarginalen vi kollar på här. Det kan ju vara rörelsemarginalen också, men de hänger ju ihop. Så vi säger att det här företaget, de har haft en vinstmarginal kring liksom 10%. Något år strax under, något år lite över. Men den ser liksom ut att vara ganska så stabil. Då brukar många tänka att så fort de bara ökar omsättningen och håller stabil vinstmarginal, då kommer vi tjäna mer pengar. Och Sen kommer den in på 8%. här. Det börjar ju plötsligt då se ut som att det här kanske börjar gå i fel riktning. Nu har man blivit lite för stora, man kan inte få ut de där skaleffekterna som man hade hoppats på. Marginalen börjar falla ner och då kanske investerare börjar räkna ut, liksom om vi kollar ett, två, tre år framåt i tiden, om det här fortsätter. Då kanske det inte alls ser särskilt bra ut. Så vart pekar liksom pilarna framåt? Och börjar de falla, ja, då kan ju det vara ett negativt tecken. Trots att det är en bra marginal idag, så kanske den kan bli ännu sämre framöver. Så vart pekar pilarna? Eller börjar tillväxten avta? I det här fallet då, så ser vi på liksom vänstersidan omsättningen i miljoner svenska kronor. Och det här bolaget har liksom ökat från 2015. Då var det en miljard, och så har man successivt, 2018 var det två miljarder. Vi ser här på högersidan, tillväxttakten. Den har ju varit kring 20-25%. Har man alltså ökat omsättningen varje år. Sen kommer 2020 in här. Man ökar alltså från 2,5 miljarder till nästan 3 miljarder. Det är en ökning. Vi säljer mer. Men tillväxttakten har nu klivit ner närmare 17 ifrån tidigare 25-28 Tillväxttakten börjar avta. Trots att man växer så växer man alltså långsammare. Det skulle ju då också kunna få aktien att reagera lite negativt. För man tänker liksom längre fram kanske det inte riktigt är så bra längre. Så tvåan är ju vart pekar pilarna framåt och börjar de peka nedåt Ja, då kan aktiemarknaden bli lite orolig. Och Den tredje och sista, vilket kanske egentligen är de flesta anledningarna, är just att det finns inte alltid en 100% procent rimlig rationell förklaring till varför aktien rör sig som den rör sig. Börsen är inte alltid rationell. Vi måste acceptera det som investerare. att Det kan se fantastiskt ut. Tillväxtutsikterna är fortsatt jättebra, men ändå kan aktien falla. Det kan vara någon större ägare som säljer eller bara det allmänna börshumöret den här dagen, den här veckan. Vi får komma ihåg att börsen, den är inte alltid helt rationell. Framförallt inte på kort sikt. Då kan det vara väldigt mycket känslor eh, eller det allmänna klimatet där och då som styr. Men på lite längre sikt, ja, då brukar det ofta finnas en korrelation mellan hur bolaget utvecklas och dess aktie. Så att det kan man ju då faktiskt nyttja till sin fördel om man har lite is i magen och ändå tror på framtidsutsikterna. Om det nu serveras en fallande kurs, ja då kan ju det vara ett potentiellt köptillfälle för den nu som långsiktigt tror på företaget. Men här har vi ett gäng anledningar till varför aktien skulle kunna gå dåligt trots att det var en bra kvartalsrapport. Givetvis äh, gäller ju det omvända. Skulle kunna vara en dålig kvartalsrapport, men aktien ändå stiger. Av antingen liknande förklaringar eller som den sista, det finns ingen jättebra förklaring. Så Kanske den större lärdomen är att vi inte alltid behöver hitta en förklaring till varför kursen går upp eller ner enskilda dagar, utan försöka sträcka den där investeringshorisonten lite längre och blicka utåt och på lite längre sikt. För då brukar det finnas en tydlig korrelation. En liten fråga till dig. Finns det några bolag eller aktier som du har noterat där det brukar vara liksom ganska stora avvikelser i kursen i och med rapport? Dela gärna en liten reflektion i kommentarsfältet nedan så hjälper vi varandra. Med det sagt, lycka till. Vi ses framöver.